Vilka funktioner motsvaras av graferna? Så då kan Vi titta då på, vi börjar med ljus A. här Då, Så. Så då har jag att M-värdet, startvärdet, det är 15. Jag skriver här M är lika med 15. Sedan kan jag räkna ut k-värdet. Det är då förändring i Y genom förändring i X. Och Vid tiden 0 så är ljuset 15, så om vi tar det som min punkt 2 här så tar jag 15 där och skriver 0 där under. Och så sen här då efter 10 timmar så är höjden 0. Alltså då har jag 0 där och så sen har jag 10 där. 15 minus 10. Det är alltså minus 1,5. Så den här första funktionen den blir då 15 minus 1,5X. Det är funktionen för den första. då. Och tittar vi på ljus B. Så M-värdet är då 45, eh, 40. Förlåt, 40. 30 har där och jag ser att två rutor är 10 så 30 så blir det 40 där. Och så sen så kan vi räkna ut lutningen. Förändringen i Y-led genom förändringen i X-led. Så där Och här så 40 0. minus Och här är höjden 0 och det tar 10 timmar så minus 10. Så här så får jag 40 delat med minus 10 som är minus 4. Så lutningen är minus 4. Så rätar in i blir m-värdet 40 minus 4x. Så där. Så svar. Då skriver vi ljus a, blir då y. Är lika med 15 minus 1,5x. Man skulle kunna byta plats på de här två och skriva minus 1,5x plus 15 också. Det skulle gå bra till är Ljus B så får jag y är lika med 40 minus 4x. Så här har jag mitt svar.